Hallå, hallå och hjärtligt välkomna till XYZ-skolan på webben. Och det här är faktiskt den sista filmen i XYZ-serien. Som vanligt så hittar du fler filmer på vår hemsida www.matematikxyz.com. Och den här sista filmen heter 4.5 Pythagoras sats. Längst till vänster där så ser du en rätvinklig triangel. Och hur vet vi att den är rätvinklig? Jo, därför att en av vinklarna har en hake. Och det betyder att den vinkeln är rät. Det vill säga att den är 90 grader. Och i en rätvinklig triangel så har de två kortaste sidorna ett namn. De kallas nämligen för katet. Och den längsta sidan i en rätvinklig triangel kallas för hypotenusa. Och om du kollar i den högra rätvinkliga triangeln så hittar du alltså kateten här som är 3 cm. Och här har du den andra kateten som är 4 cm. Och sen har du hypotenusan som är 5 cm. För ungefär 2500 år sedan så bevisade den grekiske matematikern Pythagoras att det finns ett samband mellan sidorna i en rätvinklig triangel. Och nu ska vi titta lite grann på vad det var han upptäckte egentligen. Till vänster här så har jag ritat upp den här rätvinkliga triangeln en gång till. Här har vi kateten 3, där har vi kateten 4 och hypotenusan 5. Men sen har jag också ritat ut kvadrater utifrån varje sida. Och det ser du för att om vi tittar på hypotenusan så ser du att den där sidan också är 5. Så det här är då en kvadrat. På liknande sätt har jag gjort med den kortaste kateten. Jag har ritat ut en kvadrat där också som är 3 gånger 3 cm. Och sen den näst längsta sidan i triangeln, kateten som var 4 cm. Där har jag också ritat ut en kvadrat med sidan 4 cm. Och varför har jag då gjort det här? Jo, därför att Pythagoras upptäckte nämligen någonting. Den minsta kvadraten kallar vi för 1 och arean på den är ju 9 kvadratcentimeter. Tittar vi på arean på kvadrat nummer 2 så ser du att den arean är 16 kvadratcentimeter. Och tittar vi på arean på kvadrat nummer 3 så ser du att den är 25 kvadratcentimeter. Så vad var det då Pythagoras upptäckte? Jo, om man lägger ihop arean på de två små kvadraterna så får man arean på den stora kvadraten. 9 plus 16 är lika med 25. Och det här fick då namnet Pythagoras sats. Varför är då det här så speciellt? Jo, det gör nämligen att man kan räkna ut hur lång en sida är i en rätvinklig triangel om man vet de två andra. Vi ska kolla lite på hur det går till. Men innan vi gör det ska vi försöka formulera Pythagoras sats på något allmänt sätt. Om vi istället för att skriva ut sidan 3 på den kortaste kateten så kallar vi den sidan för A. Då kommer ju även den sidan vara A. Och istället för 4 cm på den näst kortaste kateten så skriver vi ut B. Och då blir ju den sidan också B eftersom det är en kvadrat. Och istället för hypotenusan så skriver vi ut C. Och då kommer även den sidan vara C. Okej, så arean på den första lilla kvadraten kan vi ju teckna som A gånger A. Sen adderade vi arean för den näst största kvadraten. Och då får vi ju arean B gånger B. Och det skulle då vara lika med arean på den största kvadraten som är C gånger C. A gånger A kan vi skriva som A upphöjt i 2. Och B gånger B kan vi skriva som B upphöjt i 2. Och C gånger C kan vi skriva som C upphöjt i 2. Så A upphöjt i 2 plus B upphöjt i 2 är lika med C upphöjt i 2. Och då har vi skrivit Pythagoras sats på dess allmänna formel. Alltså, A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Och nu kollar vi på ett exempel. Vi börjar med att kolla på den rätvinkliga triangel som vi tittade på från början. Låt säga nu att vi visste att den sidan är 3 och den sidan är 4 cm. Men sen vet vi inte hur lång hypotenusan är. Så vi kan kalla den för x. Men med hjälp av Pythagoras sats så vet vi då att 3 i kvadrat plus 4 i kvadrat ska vara lika med x i kvadrat. Sen vänder vi på det så vi får x i kvadrat.
som är lika med, ja, 3 upphöjt till 2, det är ju 3 gånger 3, vilket är lika med 9. Och 4 kvadrat, det är ju 4 gånger 4, som är lika med 16. Och det här är då lika med 25. Om x upphöjt till 2 är lika med 25, så måste ju x vara lika med roten ur 25, vilket är lika med 5. Alltså är den här sidan lika med 5 cm. Det här är principen hur man använder Pythagoras sats. Nu ska vi kolla på några fler exempel. I den rättvinkliga triangeln ABC är hypotenusan 14 cm och en av kateterna 5 cm. Hur lång är den andra kateten? Avrunda till 1/10 cm. Ja, då får man börja med att rita en figur, och om vi ritar upp figuren så skulle den se ut så här. Hypotenusan var 14 cm och en av kateterna var 5 cm. Och då är frågan då, hur lång är den andra kateten? Och då kallar vi den kateten för x. Och en sak som du behöver tänka på, det är att Pythagoras sats gäller ju bara om det är en rätvinklig triangel. Och det stod ju här i texten att det var en rätvinklig triangel. Pythagoras sats är ju då a upphöjt till 2 plus b upphöjt till 2 är lika med c upphöjt till 2. Och använder man då den här formen så skulle det i så fall bli a i kvadrat skulle då vara 5 i kvadrat plus den andra kateten i kvadrat. Och den visste vi inte vad den var, så den kallar vi för x. Och sen har vi då att det ska vara lika med hypotenusan i kvadrat. Och det var ju 14 i kvadrat. 5 gånger 5 är 25. X i kvadrat får vi låta stå kvar så länge. 14 i kvadrat, ja det är lika med 14 gånger 14, vilket är lika med 196. Om du tyckte det var svårt att räkna i huvudet så står det ju här i exemplet att du faktiskt får använda miniräknare, så att det går ju alldeles utmärkt att slå det där på miniräknaren. Sen använder vi vanlig ekvationslösning. För att vi ska få x ensamt i vänster led så måste vi då subtrahera 25 i vänster led. Men tar vi bort 25 i vänster led så måste vi också ta bort 25 i höger led. Kvar i vänster led får vi x i kvadrat och 196 minus 25 är lika med 171. Och x är då lika med roten ur 171. Och här behöver vi ju definitivt en miniräknare. Roten ur 171 är ungefär lika med 13,1. Och det stod ju att vi skulle avrunda till 1/10 cm. Och då kan vi skriva ett svar. Den andra kateten är 13,1 cm. Då har vi kommit till det sista exemplet i filmen. Och här ska vi ta reda på om den här triangeln är rätvinklig. Ja, tittar vi på den här triangeln så har vi fått reda på längden på alla tre sidorna. Det ser ju ut som att den här vinkeln skulle kunna vara 90 grader, men det är ju ingen hake utritat där, alltså vet vi ju inte om den verkligen är det. Och i det här fallet så kan vi då faktiskt använda Pythagoras sats för att ta reda på om den är rätvinklig eller inte, den här triangeln. Vi vet att Pythagoras sats är a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Det innebär ju att den sidan i kvadrat plus den andra kateten i kvadrat ska bli hypotenusan i kvadrat. Så då börjar vi med att beräkna 3,6 i kvadrat plus 4,5 i kvadrat. Vilket är lika med 12,96 plus 20,25. Vilket är lika med 33,21. Alltså ska ju 5,7 i kvadrat också bli 33,21 om den är rätvinklig. Om man tar roten ur 33,21 så ska det alltså bli sidan 5,7. Så då slår vi roten ur 33,21, vilket är lika med 5,762 och så vidare. Och avrundar man det här då så blir det ungefär lika med 5,8. Och det stämmer ju inte, därför att hypotenusan i den här rektangeln är ju 5,7. Alltså är inte den här triangeln rätvinklig. Och då kan vi skriva ett svar. Triangeln är inte rätvinklig. Ja, det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikxyz.com ifall du behöver titta på någon gammal film i något gammalt avsnitt. Okej!
Lycka till med dina fortsatta studier. Hej då!